Pixie. Ja, det är en stor gumsa. Det blir mycket bättre bild nu när det inte är sol rakt på. Skitsvårt att filma i solljus. Men nu kan man ju se i alla fall i jämförelse med den röda bollen, va? För den hade hon ju sist också när vi spelade in. Att hon är ju stor. Jag har bara det kort, första kort som du har på Skypen och det som är på YouTube. Ja. Där är två skilda saker. Och vad ska det inte vara på Skypen och det här? Jo, men mellan första YouTube-filmen och den här kommer det vara skillnad på. Ja,